Hallå, mitt namn är Pontus Kallamara. Jag är 22 år gammal och tränar artistisk gymnastik i föreningen Gekko Motosato. Jag hade känt mig väldigt bra i kroppen och att jag slog personbästa tävlingen innan mitt första VM 2015 i Glasgow och var verkligen fysiskt och mentalt redo för just den tävlingen. Och sen skadade jag mig en månad innan, stukade foten rejält och visade sig att jag hade bruten tå och då kunde jag inte tävla. Bara för något halvår sedan så var jag då hos en psykolog på grund av att jag hade ätstörningar. Men hon fick resultatet att jag troligtvis hade varit någon typ av depression i 2 år. Under den tiden från jag skadade mig, men förträngde det. Men sen när jag verkligen tänkte tillbaka på det så har jag inte inom min karriär utvecklats så mycket på 2 år. Och jag har varit sjuk nästan ett halvår totalt under de 2 åren. Det är svårt att vara exakt samma person som jag var innan, men jag har blivit mer stabil och bättre som person. Och jag tror jag har fått väldigt mycket erfarenhet genom att ha varit också i en depression. Så jag vet hur det känns lite, hur att vara väldigt deprimerad när du är på träningen. Sen när du får den insikten så blir det nästan som att nu vet jag liksom varför. Du får ett svar på varför det var som det var. Jag börjar bli mer stabil som person och att jag liksom inte gå ner i de här djupa liksom depressionerna liksom och svaja fram och tillbaka som jag kunde göra innan. Och för mig så blev den vändpunkten faktiskt nästan en vegansk kosthållning, skulle jag säga. För där kändes som verkligen att när jag i augusti, då hade jag bestämt mig för att jag ville förändras. Liksom. Det kändes som att det var nästan startskottet, att jag verkligen, nu ska jag hålla liksom vegansk kosthållning för att det känns rätt inombords. Jag har känt mig hjärntvättad innan, så jag hade någonting att gå på. Och liksom, så jag kunde känna mig, det kändes bra. Och det är bra också, en vegansk livsstil ska jag säga. På morgonen brukar jag gå upp. 28 så brukar jag ta cykeln och cykla iväg till träningen. Så jag är där runt 5-10 minuter innan träningen börjar. Sen så tränar jag då från klockan 8 till 9:50 brukar jag köra till. Så 1 timme och 50 minuter på morgonen. Sen brukar jag faktiskt åka vidare därefter till Malmö stadion och köra extra styrketräning med en styrkespecialist i 1 timme. Sen brukar jag laga mat, ta det lite lugnt innan jag börjar träna på eftermiddagen. Och träningen på eftermiddagen brukar ungefär vara 3 timmar till 3,5 timme om man är frisk och kry i kroppen.
Och efter träningen så brukar jag också alltid köra någon typ av recovery, som att jag stretchar ut kroppen lite i träningshallen. Kör någon typ av bastu, 10-15 minuter. Och när jag kommer hem direkt så brukar jag käka middag. Och så brukar jag lägga mig runt klockan 9:30. Läser några kapitel i någon bok. Och så brukar jag somna runt 10:30. 2 dagar av dem tränar jag inte på morgonen. För då har jag potentiellt jobb på IKEA, men inte varje vecka. Så det beror lite på om jag blir bokad eller inte. Men oftast så brukar de boka mig antingen måndag eller onsdag varje vecka. Plus varannan helg, lördag, söndag, morgon från 5 till 10. Ja, då är det ingen ledig dag under hela veckan. Så det är lite tufft, men det är något man måste göra om man vill att det ska gå runt med ekonomi. Om gymnastik vill komma till en högre nivå i Sverige så känns det som att jag måste vara en del av det. För annars så tror jag att det kommer ta längre tid innan man når det. Och jag tror att alla som har hållit på gymnastik en längre tid har något att bidra till utveckling. Jag har alltid varit intresserad. Jag har suttit flera tusen timmar och kollat YouTube-klipp på liksom de bästa gymnasterna. Och mindre bra gymnaster, och liksom verkligen analyserat, ja men varför är den här killen bättre än den här killen? Vad är det som gör att han spikar den här landningen? Varför kan han spänna sig så? Alltså jag är intresserad om hur andra tränar, hur de lyckas. Det känns att jag har det drivet att liksom att vilja förbättras, eller att vilja förbättra andra till deras maximala kapacitet. Jag vet att jag har potential att kunna, eller det känns som jag har en potential inom mig att kunna bli någonting bättre, att bidra så mycket till en sport som inte är så känd just i Sverige, och hjälpa till att driva fram den till en nivå som inte finns just nu. Gymnastik är en sport där du tränar upp din kroppskännedom och liksom din känsla i kroppen och muskler som ingen annan idrott gör. Det är bara artistisk gymnastik som tränar på det sättet, och man får en otrolig kroppskontroll som andra sporter inte ens, de kan inte ens mäta sig med det. För det är ett måste inom gymnastiken att du måste ha en bra kroppskontroll för att kunna utföra de här grejerna du vill lära dig. Och det är det jag tycker är så roligt, att du har så bra koll på din kropp mot kanske en OS-mästare i någon annan sport. Det är den speciella känslan, tror jag, att man kan göra saker som ingen annan kan. Det finns ingen annan sport som har både massor med teknik, massor med styrka, massor med flexibilitet som just artistisk gymnastik. Desto mer du tränar, desto bättre blir du, och desto bättre utgångsläget får du. Får du för att göra vad som helst. Det är tufft, utmanande, roligt. Du har liksom styrka, koordination, smidighet, och väldigt mycket liksom power, och kunna liksom hantera sin kropp som ingen annan kan. Så den har alla delar, skulle jag säga. För det finns ingen riktig annan sport som har så många komponenter som gymnastik har i sig för att träna. Så då, det är just, gymnastik är så speciellt, och det är det liksom som jag tycker är väldigt, väldigt roligt. Man har väldigt mycket respekt till andra gymnaster. Som jag, nu vet jag inte riktigt hur det är andra idrottare, men gymnaster, så blir det, även om du tävlar, man respekterar varandra oerhört mycket liksom. Även om du möter OS-mästaren och så är du där som kanske ett land som inte alls är ett gymnastikland på en världscup, så är det är liksom, det blir en otrolig respekt där mot de som inte ens är i närheten av den nivån som på OS-nivå eller VM-finalsnivå. Och det, den mentaliteten tror jag är ganska lika runt alla gymnaster. Man är väldigt omtänksam och tänker på de andra, om man uppför sig på ett bra sätt mot alla
alla runt omkring. Att man vill inte hindra någon för att prestera bra, för att man vet själv hur mycket tid man har lagt ner i träningshallen för att komma hit. Och man vet att alla andra har minst försökt lika mycket som du har gjort. Det är viktigt att sätta upp mål och liksom göra en steg på hur man ska uppnå de målen. Det bästa sättet för att uppnå ett mål är att bryta ner målet i små delar. Okej, OS 2020, då börjar man där. Ja, men vad krävs av mig för att kunna ta mig till OS 2020? Och då blir det att du bryter ner, ja, men vilken tävling måste jag kvala in på innan för att komma till OS? Och vilken tävling måste jag göra innan det? Och vilken poäng måste jag ha där? Och vilken serie måste jag ha där? Vilka nya övningar måste jag lära mig ett halvår innan för att kunna tävla bra och utföra det på ett säkert sätt nästa halvår eller året efter det? Så du bryter ner det så mycket som du kan. Och jag tror desto mer du bryter ner det, desto större chans har du att nå målen. Så när du får den bekräftelsen att du klarar det, och så klarar du nästa, och så klarar du nästa lilla, och så helt plötsligt så bygger du upp till, ja, ett delmål, och sen ett större delmål, och sen helt plötsligt så kanske du står där liksom på OS-golvet